Jocke, har du något att säga så här inför matchen? Vad är ditt gummi här då? Nytt gummi? Nytt rack överhuvudtaget. Okej. Okay. Du har aldrig kört med förr. Har du några ord att säga om den här Max Ansbro? Varför är han så bra? Vad står du igenom? Är det därför han är bra? Är det därför han är bra? Bra självförtonad. Okej. Okay. Ja, bra.